Lagea. Det är Vad är det på jättesvårt. sidan då? Jo, men det blir jättelånga. Ja. It's a chicken pizza, chicken. Om du ska ha den då? Ska jag lägga en på tallrik bara eller? Ja, lägga bara på tallrik. Men du kan bara dela. Så de kan ta själva. Hello. Yan yung pizza namin ngayon. Yan, family pizza. Mukbang yung mga bata. Ito ba kung wikis? Poro miya tuglita. Ni po to meron ni... Ni Wilho. Pizza siya. Vill du ha sallad, Chantal? Nej, jag vill inte pizza sallad. Ska du inte pizza sallad? Nej, det tycker jag inte heller. Ja, det tycker jag inte. Nej, hej. Ni tycker inte det? Och jag bara inte. Snart i jul. Oj, jag ska äta nu. Vad? Är du fusk? Ett som söndag. Men du fusk också? Ja. Med tredje ljuset. Det här är en tredje rad. Kom på den. Fuska. Hej Chantal. Hej Adele. Har du gått? Man ser inte den. Har du gått? Har du gått?